Med larm kopplade till mobilnäten kan du få larm i realtid. Nästan var som helst i världen. Du kan få larm om en maskin går sönder. Du kan få larm vid olika driftsavvikelser. Du kan få larm om någon obehörig tar sig in i din anläggning eller dina lokaler. Och du kan få larm vid strömavbrott och andra störningar. Du kan få larm via SMS eller samtal. Du kan få larm via app eller webbläsare. Du kan få larmen via e-post eller direkt in i ditt befintliga system. Och som en bonus så kan du styra dina anläggningar direkt ifrån fickan. Du kan starta och stoppa maskiner och processer. Du kan starta och stoppa ventilation. Eller pumpar eller belysning. Du kan öppna dörrar, bommar och grindar och ge behöriga tillgång till dina anläggningar. Du kan samla dina larm i din webbläsare, din surfplatta eller i din smartphone. Vi har larmlösningar för SMS från 995 kronor. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.